Thor, The Dark World, den andra filmen om Thor, eller Marvels produktion av Thor, eller egentligen den tredje då om man räknar med The Avengers. Filmen tar vid ganska precis där Avengers slutade. Thor och Loke åker tillbaka till Asgård där Loke ställs till svars för det han har gjort, medan Thor då tvingas åka runt till de nya världarna då för att ordna upp det kaos som har brutit ut medan han var borta. Den här filmen är regisserad av Alan Taylor som har regisserat episoder i olika tv-serier. Väldigt bra tv-serier. Bland annat så är det episoder ur Mad Men, Sopranos, Boardwalk Empire och nu senast då Game of Thrones. Och nu har han då gjort Thor The Dark World. Jag tyckte att den här filmen var helt okej i den här genren med superhjältar, så jag tycker sånt är ganska kul. Det roliga med de här filmerna med Thor överlag tycker jag är att den innehåller en typ av humor som visar på självdistans. Och det är inte så många andra sådana här filmer som gör det. Och när det inte gör det så blir det lätt, då känns det direkt som en 80-talsfilm som tar sig själv på alldeles för stort allvar. Jag tycker för det första att Chris Hemsworth är jättebra som Thor. Jag tycker att Tom Hiddleston är jättebra som Loke. Och jag tycker att Jane Foster, eller Natalie Portmans karaktär, hon är jättebra, men karaktären är lite tråkigt skriven. Hon får inte så mycket utrymme annat än att bara gå runt. Och det känns lite så här klyschig och lite så här naiv. Och det känns liksom väldigt, ja men som en karikatyr av vad en sån här karaktär skulle vara egentligen. Stellan Skarsgård är väldigt bra som Erik Selvig, han är helt okej. Det är två andra komiska karaktärer som jag tycker man skulle kunna plocka bort, att de inte fyller någon funktion. Men utöver det så tycker jag att skådespeleriet är liksom helt okej för den här typen av film. Problemet som jag upplevde, så filmen handlar om för det första, han åker runt och löser de här olika konflikterna som har varit, och det tar inte lång tid då förrän en uråldrig kraft som vaknar var 5000 år vaknar till liv, och det drar in alla då nämnda personer då i en kamp då för att rädda hela universum. Jag ska inte berätta vem skurken är, för då förstår jag alltihopa. Problemet med den här filmen var inte plotten, och det var inte skådespeleriet och det var inte effekten. Problemet var helt enkelt, jag vet inte, men jag var engagerad hela filmen igenom, och även om det inte var så här nyskapande så var det kändes ändå kul att titta på det. Men sen när man kom till slutet så kändes det som att, blev det inte bättre än så här? Är det slut nu? Ska den ta slut så här? Och det kändes lite så abrupt, och det kändes inte riktigt som att filmen riktigt kom loss egentligen. Till skillnad från andra sådana filmer kan man nog känna att nu är det dags för slutet, nu är det dags att göra upp. Så det kändes egentligen som en startsträcka till någonting som inte riktigt fanns där, även om det var väldigt, väldigt underhållande startsträcka. Så betyget i den här filmen blir ett starkt godkänt. Och om man ska rangordna karaktärerna så tycker jag väl att efter Iron Man så är väl Thor den mest intressanta karaktären. Om man då liksom räknar med Hulken också och Captain America, så tycker jag väl kanske att det är Iron Man, Thor, Captain America och sen Hulken. Vi får liksom så. Men tyvärr så blir det inte mer än ett starkt godkänt. Men det var ändå helt okej. Men det räcker nog att hyra den på DVD när den kommer ut.